Skål! Vad har du sett? Populär musik. Håll käften och drick. Nej, var inte den tänkte på. Nej, det var två änglar. Hur mår vi, gubbar? Hur mår vi? Nu filmar vi. Ja, det är bra. Underbart. Och det är bra. Göran sitter där med tomma glas. Jag får säga som han. Vad tycker du om 6 minus och snö? Det är som is i groggen. Det är som is i groggen. Ja, det kallas ju is i groggen. Ja, jag har inget relation med honom, bara för att du vet det här nu. Det är bara. Ja. Så det blir lite lagt där. Det blir det. Inga sexiga blickar. Ja, det är två dårar, det är engelska dårar, vet du. Vi har problem med isen i Thailand. Det smälter så fort i glaset. Det handlar om två killar som driver. Och detta var väderprognosen från Thailand.